Varmt välkommen till Fantastisk Hälsa. Mitt namn är Johan Erkle. Jag är kock och matentreprenör. Och mitt namn är Cecilia Fjust. Jag är specialistläkare i Sverige samt i Integrative och Functional Medicine i USA. Och jag heter Nils Perskåra. Jag är performance coach, kosthållsvägledare och idrottsutövare. Och med den här podcasten ska vi hjälpa och inspirera dig på vägen mot en fantastisk hälsa. Yes, då är vi tillbaka igen. Och idag ska vi prata om någonting som är relevant för de flesta. Och det är laktos som du bland annat hittar i just mjölk. Så välkommen Cecilia. Tack så mycket Johan. När jag säger laktos, vad tänker du på då? Vad är laktos för någonting? Laktos är helt enkelt en liten sockermolekyl. Det är mjölksockret som finns i alla mjölkprodukter från djur. Är det. Och vi har förmåga, de flesta, att bryta ner detta när vi är små. Okay. Men det brukar förändras över tid allt eftersom vi blir äldre och äldre. Okej. Okay. Och vad är anledningen till att det ändras? Det är helt enkelt att vad den egentligen är till för, till att börja med, det är att vi ska kunna ta emot mammans mjölk. Och där är det då en naturlig del av den här täta energin som vi får därifrån. Och vår förmåga krävs att vi då kan bryta ner den här lilla molekylen som vi får i oss. Våra näringsämnen som är två sockerarter. Och när vi börjar tappa den förmågan att bryta ner den här lilla molekylen så kan vi få problem med laktosen som ämne. Och tittar man på populationen i stort så är det så att det är ungefär 35% av världens befolkning som har kvar förmågan att kunna hantera laktosen som en molekyl och kunna använda den på ett bra och effektivt sätt. Okay. Så det är ganska få. Och vad är anledningen att de kan det då? De procenten? Det är ofta det att man behåller ett visst tryck så att man har kvar och äter mjölkprodukter. Och samtidigt att man också har en genetik som gör det möjligt för en att bryta ner molekylen. Så det är två delar egentligen som behöver fungera. Ett, att du har den genetiska förutsättningen att bilda tillräckligt mycket av det här enzymet som heter laktas. Och att du fortsätter att äta mjölkprodukter eller dricka mjölk. Men vad händer om de personerna då slutar att äta mjölkprodukter? Blir de också intoleranta då? Då kan det bli en period när det är en omställningsperiod när de har lite svårare för att hantera det. Därför då går hastigheten ner i de här enzymerna. Och du har inte samma tryck på enzymerna längre att de ska bildas rent genetiskt längre. Så att produktionshastigheten sjunker helt enkelt ner till en nivå så att det blir svårt för att bryta ner alla de här molekylerna. Och då kan du få problem en kortare tid. Men har du en fullständigt intakt genetik så kan du då jobba upp den igen så att de här enzymerna vaknar till igen kan man säga och kan börja producera det. Ja. I kroppen ska man tänka på att saker och ting när vi utvecklas så utvecklas vi genom något som heter selektionstryck. Och när vi då inte har ett selektionstryck längre på att behöva dricka och äta mjölkprodukter då kan alltså kroppen välja att dra ner funktioner. Och det handlar egentligen om på cellnivå att man inte behöver den typen av energi längre. Och kroppen vill då att rikta sin energiproduktion åt andra typer av processer. Okay. Så att det är något vi har varit utsatta för sedan tidernas morgon, alltså selektionstryck. Vad är bra för oss och inte och hur kan vi utnyttja det? Och det är också så det har bildats en gång i tiden att vi har tagit med oss våra husdjur som kossorna då för att till exempel få i oss en bra proteinkälla. Så att det har funnits en population av människor som har kunnat utnyttja den som ett bra näringsämne. Och den genen har då sedan fortlevt hos vissa populationer. Men det är trots allt ganska få om man tar världen i stort. Ja, precis. Ja, så för de andra då, den resterande procenten, var det 35 som tålde det? Precis, så att det är betydligt många fler som inte tål det. Ja. Och problemet då det är helt enkelt när laktosmolekylen kommer ner i tunntarmen så finns inte de här enzymerna som ska bryta ner det. Och då kommer den här molekylen fortsätta ner till tjocktarmen. Och där händer lite olika saker. Dels så är laktosmolekylen, den drar till sig vätska. Så det blir något som kallas för osmostryck. Så att vätska kommer alltså förflytta sig från blodet in i tarmen.
Och sen så händer en annan sak också, det är att den här lilla molekylen, den gillar ganska många bakterier att bryta ner och använda för sin energiproduktion. Och då kan vissa populationer av bakterier i tjocktarmen växa till, och de är inte alltid så där jättebra att ha där. Därför att de producerar då fermenterade ämnen som till exempel metangas och koldioxid. Och det vet ju alla som är laktosintoleranta vad som händer då, att man blir gasig i magen helt enkelt, och man kan också få en väldigt fart på magen, så man får springa på toaletten när man har stoppat i sig något laktosinnehållande produkt. Ja. Men kan man då, om man undrar om man är en av de här 35%, kan man enkelt göra en test då, eller hur funkar det då? Ja, det kan man göra. Man kan göra ett gentest helt enkelt. Så att har man då alla de här generna intakta som hanterar laktosen, så vet man att ja, men då kan jag använda det som en molekyl som min kropp kan hantera helt enkelt och bryta ner. Så jag behöver, då behöver jag inte bry mig, utan då kan jag dricka mjölkprodukter, jag kan äta ostar och annat som innehåller laktos. Därför jag kan hantera dem. Ja, men finns det en annan typ av test? Är det just gen? Om man tänker på vanlig skolmedicin, testar de på något sätt? Nej, det är de testar med det gentest du tar. Det är det, okej. Okay. Det är ett gentest. Mm, intressant. Som du tar. Ja. Och se om du har möjlighet att bryta ner det. Precis. Så det du berättade om nyss, att det kanske inte är superpositivt om du nu inte, om du är intolerant och dricker massa mjölkprodukter. Jag gjorde lite research innan det här samtalet. Och där såg jag bland annat på ett hemsida till ett mejeri. Där stod det att nästan alla vuxna är intoleranta. Men det stod också att det inte var något farligt då, att äta mjölkprodukter fast du är intolerant. Jag tyckte det lät väldigt ologiskt. Men så det är inte helt sant då kanske? Det är en väldigt ologisk diskussion och kommentar. Därför att molekyler som du inte kan bryta ner och hantera, de kan på olika sätt orsaka mikroskador på ytan i tarmarna. Ja. Och då kan det i sin tur leda till att du får problem med att hantera andra molekyler, och dessutom kan du dra igång olika typer av allergiska respons mot andra ämnen när du skadar ytan och aktiverar ditt immunförsvar. Och sen har vi då den andra aspekten av det här, en molekyl som du inte kan bryta ner som hamnar i tjocktarm. Vi vet hur viktig sammansättningen av tarmfloran är för vår hälsa. Varför ska du då använda en molekyl som kommer ändra din tarmflora åt ett mer ogynnsamt håll och dessutom faktiskt då kan orsaka olika typer av problem med inflammatoriska tillstånd helt enkelt? Ja, för mig är det ganska logiskt. Det är väldigt logiskt, och dessutom går det ju logiskt att förklara rent kemiskt. Ja, jag läste också att en molekyl inte kan bryta. Jag läste också att det fanns någon svensk studie som hade gjort på det, just på det här. Jag vet inte om det var någon du känner till. Där de just bekräftade att det inte var speciellt sunt för vuxna människor att äta så mycket laktos. Är det någon studie som är välkänd eller? Jag kan säga att studierna spretar ganska mycket, men just när det gäller laktosen så vet vi att det kan ställa till problem just därför att det kan störa processer både i tunntarmen och i tjocktarmen. Och vår förståelse för de här systemen är ju betydligt mycket större nu när vi förstår det här samspelet mellan olika processer. Och det innebär också att får du skador på ytan i tarmen, så kommer du dra igång ditt immunförsvar, och då ökar risken att du reagerar på felaktigt sätt på andra ämnen och molekyler. Så att den kan alltså trigga felaktiga respons på annat som vi kanske normalt hade tolererat, men du får en liten mikroskada och inflammationssvaret går igång. Och sen får du ovanpå det i tjocktarmen en ogynnsam tarmflora som istället jobbar emot dig, där du kanske tappar näringsämne. Ja, så allting hänger ihop som vanligt då? Allting hänger ihop som vanligt. Ja. Definitivt. Jag har ju lite egen erfarenhet också. Jag gjorde ju full scanning med dig med både gen och massa blodprover och allt vad det var. Och då fick jag ju bekräftat att jag hade några, det var väl två gener tror jag, som visade på att jag var känslig mot mjölk. Något jag misstänkt då jag har fått en del symptom när jag har ätit mycket mjölkprodukter. Precis, och det känner ju de flesta igen. Alltså symptomen, det blir ganska tydliga. Du äter de mjölkprodukter så går det en liten stund och sen börjar magen att stöka. Precis. Så att, och det gäller just att vara uppmärksam på de här signalerna, för det kan vara svårt ibland att veta vad har triggat det här hos mig. Och försöka reda ut det, är det det ena eller det andra. Det är inte alltid så himla lätt.
Nej, man kan tro att det är en sak och sen är det en kombination av någonting. Ja, det vet jag ju allt om. Jag har ju liksom misstänkt både gluten och histamin. Och jag fick ju bekräftat ganska mycket saker i det. Att det var både i mitt fall både gluten och lite laktos. Och just för tillfället lite histamin känsligt på grund av olika anledningar. Och det är därför... Ja, och det är därför det är så bra att göra de här kontrollerna. För att se, vad behöver du? Vad klarar ditt system av att bryta ner och vad behöver du hjälp med? Och vad ska jag faktiskt undvika för att få en normal funktion? Det är individuellt, som du själv såg på dina tester. Ja. Att det var lite olika saker där som man fick parera med och ta hänsyn till för att kunna optimera kosten helt enkelt. Precis. Men just med laktos där, är det ett något speciell symptom då som man får om, alltså, så att du kan märka att du är känslig då? Är det att blir man gasig i magen eller blir man lös i magen eller olika? Ja, man får, ofta är det en kombination av både gas och lös i magen, just därför att laktosen är ytaktiv så den drar in vätska i tjocktarmen helt enkelt. Ja. Och det gör att avföringen blir lösare. Och sen har du då de här bakterierna som bryter ner laktosmolekylen i tjocktarmen. Därför att de använder inte sin näring och då bildar de i sin tur de här gaserna. Och de gaserna, de ger de här typiska kramporna, så det gör ont långt ner i magen. Ja. Och du blir bubblig och sen så släpper du en massa gas dessutom utöver det. Precis. Så att där har du de vanligaste symptomen. Men de är ju kortvariga, så att fortsätter du inte att mata systemet med det så kommer de här symptomen ganska snabbt att lägga sig igen. Men det som är lite lurigt är väl också att är du känslig mot något annat, om det är gluten och sånt, så kanske det kan vara liknande symptomen där också. Precis. Ja. Och det är därför jag säger att därför måste man följa upp och man måste kontrollera saker. Så att misstänker man någonting så är det faktiskt inte så himla lätt på egen hand att ta reda på det. Utan man behöver ta lite prov helt enkelt för att kunna reda ut vad är det ena och vad är det andra. Precis. En ganska intressant historien när det gäller till exempel laktosen, så är det faktiskt inte så att det alltid handlar om genetik. Det finns en stam, en befolkning i Somalia som lever med boskap. Och där, de är egentligen laktosintoleranta, så de har inte genetiken för att bryta ner det. Men de har skaffat sig en population i sin tjocktarm som kan hantera och bryta ner laktosen. Okej. Okay. Och det hade vi inte vetat, visste vi inte om tidigare. Så att där har du haft ett så pass hårt selektionstryck så att de har alltså ändrat sin tarmflora för att kunna hantera och bryta ner laktosen på ett effektivt sätt utan att det skapar de här sidoeffekterna som det gör hos dem som kommer då från västvärlden och är laktosintoleranta. Men det är ju ett selektionstryck som har varit över flera tusentals år. Så vi kan anpassa. Så där ser man det här, precis, där ser du det här komplexa samspelet. Men om man tittar på det stora hela så är ju trots allt de flesta laktosintoleranta. Och varför ska man pressa ett system med en molekyl som vi kanske inte tål och försämra förutsättningarna för vårt näringsupptag och vårt mående? Ja. Men vad ska man ta för produkter då istället då? Är det laktosfria produkter eller hur funkar det? En laktosfri mjölk till exempel? De som klarar av att bryta ner mjölkprotein, som är en annan sak i mjölken, de kan välja då laktosfria mjölkprodukter helt enkelt. Ja. Och skulle man ibland vara ute till exempel i sammanhang där man faktiskt inte kan påverka det, då kan man se till att ha med sig en liten burk med enzymer, laktas. Så hjälper man kroppen på vägen att bryta ner de här produkterna. Det tyckte jag var väldigt positivt. Det var något du gav tips till mig också. Att jag äter inte så mycket mjölkprodukter, men jag är väldigt förtjust i glass då. Så är man i Italien och vill äta glass gjord på en mjölkprodukt så är det väldigt svårt att låta bli. Men då kan man ju som sagt ta lite av den enzymen då, så man hjälper kroppen lite på vägen. Exakt, så behöver man inte ta bort det. Det kan man unna sig lite då och då. Precis. Utan att det är skadligt för en. Ja. Och så finns det en del andra olika sådana här så kallade plantbaserade mjölker, om det är havremjölk och kokosmjölk och lite olika alternativer. Absolut. Och där finns, alltså där finns bra produkter på marknaden idag. Och de framställs på ett bra sätt också, många. Men man får vara lite noga, man får titta på innehållsförteckningen så man inte får i sig några onödiga tillsatser. Ja, precis. Ja, men det tycker jag är väldigt bra. Så
Är det något annat man borde tänka på? Nu har vi varit inom det mesta. Jag har fått svar på mina frågor här angående laktos. Är det något vi har glömt att prata om som du tänker är viktigt? Nej, utan det man ska tänka på som sagt är faktiskt att de flesta av oss inte kan bryta ner den. Och det är en aktiv molekyl som hittar på saker i vårt system som inte alla gånger är så där positivt. Och fortsätter vi då att trigga systemet så kan det över tid ge oss andra och större problem. Så att vill man vara helt säker så tycker jag man ska ta reda på, har jag förmågan eller har jag inte förmågan? Och sen ska man värdera, är det jätteviktigt för mig att ha kvar det i kosten eller kan jag tänka mig avvara det? Eller kan jag välja produkter som faktiskt inte innehåller den? Och istället när jag vill unna mig någonting, att jag då tar till ett enzym som hjälper mig på traven. Det är väl egentligen det man ska tänka på. Ja. Men kan man gå liksom konstant på den enzymen laktaser då? Kan man liksom köpa det på apotek och äta det varje dag? Alltså äta mjölkprodukter varje dag och tillsätta den enzymen varje dag? Nej, det är aldrig bra att pressa systemet att äta någonting som det egentligen inte kan hantera. Men att unna sig saker någon gång då, det är en helt annan sak. Ja. Men triggar du kroppen dagligen så kommer du få konsekvenser så småningom. Precis. Det är egentligen väldigt logiskt. Mm. Är det. Väldigt bra. Ja, men då tycker jag fick mycket bra tips här. Så nu kan folk ta ett eget val om man var och lyssna lite på sin kropp. Men jo, förresten, med den pröverna där. Det är genpröver som man kan göra som hos en sån som dig. Men kan man också göra det hos sin vanliga hälsocentral eller något sånt? Ja. Det man kan göra på hälsocentralen. Och här i Sverige heter de vårdcentraler. Man kan ta ett gentest där som visar om man har förmågan kvar att bryta ner eller inte. En sak som vi kanske har glömt att nämna det är att om man har en skadad tarmyta av annan orsak så kan du faktiskt, även om du genetiskt kan bryta ner laktosen, så kan det vara så att så länge du har skadan så har du också en oförmåga att bryta ner laktosen därför att skadan gör att du inte har det här enzymet på rätt plats längre i tarmytan. Så att det faktiskt inte kan utföra sin funktion därför att du har en strukturell skada, vilket innebär helt enkelt att du har en bit av ytan på tarmen där det faktiskt inte sitter de här enzymerna som ska sitta där därför att ytan är skadad. Så det ska man tänka på. Har man andra komplicerande tarmbekymmer, ta bort mjölkprodukterna för det är inte säkert att du kan bryta ner dem därför att du har faktiskt en yta som är skadad. Ja. Och hur vet du om du har en ytan? Det blir allt lite mer komplicerat, men hur vet du om ytan är skadad? Om du har lite gastritbesvär, om magen är uppblåst, om du har där du vet att någon i släkten är glutenintolerant, om du har någon i släkten som har, eller du själv har någon inflammatorisk tarmsjukdom, till exempel ulcerös kolit eller Crohn, undvik då mjölkprodukter för risken att du har en försämrad förmåga, även om du har egentligen genetiken för att kunna bryta ner det, är ganska stor. Ja. Och då kommer det vara en triggerfaktor till försämring av ditt sjukdomstillstånd. Jo, en sista fråga innan vi avslutar. Hur är det med, om man tänker mer sån kvalitetsmjölk, om man säger så, om det är någon frigående fjällko liksom, som är det skillnad på typ av kossa eller kvaliteten på laktosmängden i mjölk och sånt? Inte på när det gäller laktosen, men däremot när det gäller protein. Ja. Så det kan vi prata om när vi ska prata om casein, alltså mjölkproteinet. Ja, det är väldigt mycket att diskutera. Ja, intressant. Vi kan ha egen mjölkspecial där vi går. Ja, vi kan ha en liten mjölkspecial där. För det är ganska spännande att gå in och börja titta på vem det är bra för och inte. Och likadant den här diskussionen om, måste vi dricka mjölk för att få oss kalk? Ja, det tar vi en eget avsnitt på. Ja, men jag tycker det är bra, jag har fått svar på det jag vill ha svar på. Så vi kör en liten kort laktosavsnitt idag. Ja. Och så tar vi ett mjölkavsnitt lite senare. Men då får jag tacka för idag, Cecilia. Väldigt bra. Tack själv Johan. Och nästa vecka så är vi faktiskt tillbaka och som vanligt. Och då har vi en ny spännande gäst. Men det får du veta mer om då. Så tack för idag. Tack själv. Hej. Tack för att du satt av tid att lyssna på vad vi hade att säga. Jag vill också tacka vår nya samarbetspartner nummer 5-huset på Vinden i Oslo. Här spelar vi in vår podcast och här kommer också mycket spännande event i framtiden. Du kan följa med på vår hemsida fantastiskhälsa.com eller på vårt Instagram-konto som är fantastiskhälsa i ett ord där du får mer info om kommande avsnitt. Ha en fantastisk dag!